Stockholm måste hitta nya stora områden att exploatera för bostäder. Vad gör ni för bedömningar av Hammarby Sjöstad? Där håller vi nu då. Under ett halvår har vi hållit på med att försöka se vilka möjligheter finns det att komma åt marken. Vilka förändringar av infrastrukturen måste komma till då för att man ska kunna bygga, det vill säga vägar, kollektivtrafiksystem, broar och sådana saker. Hur mycket kan man tänka sig att det går in, när kan man komma åt marken och så vidare. Det är en gammal havsbotten det här. Det kommer att kosta miljarder bara att hålla upp det. Det blir ju Europas dyraste bostadsplats. Jag har varit här sedan 1948 så jag har ju sett hur det har utvecklats. Och det är nog dags att börja bygga bostäder nu. Nästan, det är en idyll som man inte kan tänka sig finns i innerstan. Det lustiga är att Stockholms Altion, de vill bygga kontor och verkstäder. De vill också riva där, men de vill att vi ska komma tillbaka som hyresgäster. Många att lyssna på, ibland motstridiga intressen. Sånt är livet för en stadsbyggare. Kontoret ska, enligt lag, väga allmänna intressen mot enskilda. Det gäller att känna alla på pulsen.